Men fyrst av öllun færa vid a senda fótbolt. Vid sida nýjan úr Gundadal til fótboltsdistinn mellum Føroyar og Alland gullmerki og í fótbolti og í oddjaleikunum 1924. Kjær svo vel, Árni. Ja, takk, og her og lýin komin af öllun til Alland til høgru í myndinni og Føroyar til vinstru í myndinni. Og til pyrir rætt som du sér, ég vann hettar í dystrin om gullmerki og í sér oddjaleikakappinsinni og í fótbolti og fyrst skulle vi så hava Arlandska Tjåsangen. Hatta vær så Alan Sjøsangren der kan lukka nevna na brøyting som er første linje til nummer 8 i Patla Reina Tikko og Tucho Kar Reinhardt. Så to avfakta landmåter til det som hendte nu til Lilla Jernsja Førska landslinn og Jakob Simonsen. Fer ut av Vøtlen, fylltjande vi en småkjent og vi blom og tisse, og hvor skal heva det til, vet jeg ikke. Men ja, til Johannes Jakobsen som har spalt 25 landslister for Føroyar, og til er rekord. Og han skal heva det hanta vidt, så det ikke så øyla vel herfra, men... Ja, det er nu. Hvis det Johannes, nu er jeg ikke 100% sikker, men... Nei, det det ikke. Det Christian Petersen som ferder. Christian Petersen har lagt 25 landslister i fire Føroyar. Det jo så løs at vi er omøysatt med en skole i Gundadalje, og det her vi suttet antisten her fra. Men skulle vi først hytte at vi avlenska landslinjen går seg tessar ut. Og tessar så løsner ut nummer 8 og malmøver er Ralf Åke Mattsson, 2 er Bengt Johansson, nummer 3 Gunnar Jansson, nummer 4 Olav Marcini, nummer 5 Guy Börman Ödran och Mats Danielsson nummer 6, Stefan Fonsell nummer 6, Christer Mattsson nummer 8, Jan-Ove Fellman nummer 9 och Robert Söderdahl är nummer 10 och Bernt Danielsson är nummer 11. Och så är det ägga männer till Sverre Jansson som är nummer 12, Kenneth Nylund nummer 14 och Ingemar Sundqvist nummer 16 och Ove Söderlund nummer 17 och Stefan Karlsson nummer 18. Och vem är den öjde Johnny Söderdahl som vi såg här? Och där för ska lyen särskilda snarare ut. Jens Martin Knudsen är Malmöver. Nummer 2 är Julian Hansen. Nummer 3 är Paul Enoch Hansen. Ettla Jan Damm. Det har varit i Israelien, men det finner vi då till. Om man har lött då, Christian Petersen nummer 4. Nej, det är Paul Enoch Hansen som är nummer 3. Det skulle ha varit rätt det här på skärmen.
Christian Petersen nummer 4, Johannes Jakobsen nummer 5, Torsil Nilsen nummer 6, Mitchell Danielsen nummer 6, Fott Arena Tekvo nummer 8, Jens Erik Rasmussen nummer 9, Kari Reinheim nummer 20 og Berger Magnussen nummer 20. Venjaren Paul Vødlagsson. Og det som vi kommer til å legge mest til her til at Paul har valgt å sette på målslugeren her til Føreska landslinjen, Jens Erik Rasmussen. Vi hatter ikke i Fuklafirin mot Grønlandegon, og Berg Magnussen vi fyra målen og i møte innesmålen i Gøte og i frontal oppe. Og det betyr så samståndet at Kari Reinheim kommer til å lytte Lusen Langre atre av Vødlenån og i Destenån og i det. Og det altså føringer i Kvitton Bonon i det, og alle endelige er jo i Golun Trotjon og Svartun Venkun Braukun her og i hesson fruska låten som i Kuntadalje i det. Og det Johan Karl som skal døme da disten. Og det føringer som djeva balten opp. Og så får Fista Bruksli og distren Birjavur. Distren her føringer fyrir frist og fyrir og en fotballsturnering. En altjaua, etla middelen åtja turnering kunne vinna et gudelmerkje. Og det er jo ekkulja spennende at suttja om føringska landsli mekna til. Malurstukkan er stekka og det er såleis nær at allendikar skulle vinna vi en fem malon fyrir at kunna tricka sig det gudle, etla teka gudle fra føringen. Och så är det inte garantier. Det är Torsten, Johannes, Julian Tärn, Torsten Lattor. Så halt ut det här för Julian! Han är inte offside. Infire, Berkor Magnussen skårar 1-0. Berkor Magnussen skårar till 1-0. Att han har 25 minuter och 20 sekunder. Julian för den perfekta avleveringen. Så Torstil i halvtid är och han läcker den väl in till Berg som ja som borde ha sagt det. Det kommer Johannes. Och så är det Torstil som gör han här. Tar han så ut till Julian som inte är offside. Som tar basken här och läcker den så in till Berg Magnussen skårar 1-0. Per Börman. Kastar in. Spår ju avenska vänjaren där om att han helt om isär här. Det är slutsvattlarna som vi tar av och här säger han att efter hans artikel så är det tarvattlarna som han var samt i. Tar som är det bästa att spela. Det är visst han är just nere i havn och han har samt det också. Det är en hinder. Det är bara Kjellig han till ett land bara. Hör vi ska spela en vanlig gräsvattlig. Och ett harskott och Bastren sitter i nätnum. Han räkar en värje lojkare och Bastren sitter i nätnum. Stövan är 8-8. Jens Marsten, Prost Jeven. Så kiksa väljan här och sen tar du Berkor i rumman för att fälta. Det ska alltså öjla lojde till Johannes. Och så bruksladen till omaren. Det är spalt 45 minuter och 26 sekund. Och stövan är 8-8. Ja. 8-8 i stövan. Vi måste bara säga att det heter eller något så rättvist här. Ganska föringar som jag har haft i vanda minklas då all öppna, men Jens Marsten har den här träffarna på Vurs och Kynstor i Malmans kundlöjka och det här har vi så bjärg och